I dag fällde samgången uppskottet om naturmarkfällslåna och det är en lån som personliga för mig hur öliga jag säga. Jag har alltid öliga tydningar mycket att jag vill göra inskriv i naturna så tackar vi avgörande och grundläge som baserar på vitan om våra djuraslö, om våra planteslö, om våra länteslö och vitan om vad det är som vi faktiskt utsätter naturna för. Det är inte evigt att vi följer har vi öliga lite av natur som inte är brukt på alla möjliga matar. Och tog det ganska särskilt en tydning för att vi följer har en goda och starka lovgav till det kommer till att välja och natur. Jag hoppas att landstorsmäveren som han lovade kommer nian vid en uppskott i häst som är byggt på den samma bolen som naturmarkfällslån förvärande samgångar. Då jag alltid att det är en lovgava som är väljakten arbete och tekur stöj i att naturen hever egen vire. Ösne tar vid människan tar och ur lyckningen.